Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom uppgifter om personen Anthony White. Hur han själv framställde sig som så arbetsam och seriös, men att via hans vänner och andra källor fick reda på vilken elitsoldat i gerillakrigföring som gjorde smutsiga jobb mot högstbjudande. Vi gick även igenom uppgifter som faktiskt knyter honom till mordplatsen och till Stockholm vid tiden för mordet. Tvärtemot alla de officiella sanningar om att det inte går, eftersom han städats bort grundligt i utredningsmaterialet. Det var säkerligen därför han var kvar i Sverige och syntes i Säpos lokaler, för att man skulle kartlägga och städa undan alla spår efter honom och de övriga inblandade. Vi redogörde för den mycket enkla slutsatsen, baserat på ett fantastiskt vittnesmål från första parkett på mordkvällen, att en iskall slaktare kan bara handla om yrkesmördaren Anthony White. Jag hoppas aldrig någon mer ifrågasätter just denna detalj i vittnet Morelius trovärdiga och tillförlitliga uppgift från mordkvällen. Här måste alla stå upp för och ge Morelius upprättelse för det han bidragit med kring just den informationen. I denna del kommer vi att ta vid, där vi tidigare har gått igenom, nämligen Boris Erssons uppgifter. Precis som i avsnittet från Kalla fakta 1996, så fanns det även artiklar om Boris i tidningen. Vi läser i Expressen 30 september 96. Rubriken lyder: Poliserna visste allt. För 2 år sedan avslöjade flera av topparna inom Sydafrikas säkerhetstjänst allt om mordet på Olof Palme för filmaren Boris Ersson från Luleå. De berättade om motiv, planering, detaljer från mordnatten, till och med namnen på agenterna i mördarkommandot. Ersson skrev en hemlig rapport till mordutredarna i Palmegruppen. TV-filmaren avslöjade Sydafrikas mordkomplott redan för 2 år sedan. På frågan varför han som journalist inte publicerade de sensationella uppgifterna svarar Boris Ersson: Jag hade blivit berömd i 2 dagar, sedan utpekad som en ny Ebbe Carlsson. Ersson fortsätter: Jag tyckte det var klokare att använda uppgifterna till att äntligen lösa mordet och befria Sverige från traumat. Ersson informerade några personer i regeringen som han litade på. De ville inte ha en ny Åsa-Nisse-utredning. Jag blev ombedd att skriva en detaljerad rapport till Palmegruppen, vilket jag också har gjort. Rapporten är hemlig. Sen har jag hållit tyst för att polisen skulle få jobba ostört. Boris Ersson tror att Sydafrikaspåret aldrig hade gått att utreda om han för 2 år sedan hade publicerat sitt material. Kanske hade människor mördats, vittnen skrämts till tystnad eller försvunnit. Vem i regeringen som han pratade med vill han inte berätta. Tyvärr,
inte nu. 50-åriga trebarnspappan Boris Erssons berättelse kunde vara hämtad ur en spionroman. Jobbade bakom kulisserna. Samtidigt som Nelson Mandela, efter 28 år i fångenskap, frigavs i februari 1990 jobbade tv-filmaren Boris Ersson med att bakom kulisserna dokumentera utrikesdepartementets arbete. När Mandela någon vecka efter frigivningen besökte Sverige träffade han dåvarande utrikesministern Sten Andersson. Jag råkade stå bakom Sten Andersson och hörde när Nelson Mandela berättade hur torterade ANC-anhängare skulle hjälpas med svenska pengar. Så kom det sig att Ersson 1993 reste till Sydafrika och intervjuade människor som misshandlats, plågats och torterats av den gamla rasistiska säkerhetstjänsten. Offren namngav sina bödlar. Jag kontaktade dessa agenter. Efterhand började de berätta, först om sina ohyggliga brott mot färgade, men efterhand också om Operation Longreach och mordet på Olof Palme. Vill inte uppge namn. Vilka agenter han har träffat vill han inte uppge. Det vore fel av mig och skulle förstöra utredningen. Men jag kan säga att jag har träffat nästan alla topparna inom den högsta ledningen för säkerhetstjänsten. Träffade du eller intervjuade du Ryan Stander, tidigare agent i Sydafrikas underrättelsetjänst? Kan jag inte svara på. Anthony White, som av dem utpekas som Palmes mördare? Tyvärr, kan inte ge dig något svar. När Boris Ersson tittar i söndagens Expressen får han syn på förre chefen för de sydafrikanska dödsskvadronerna, Dirk Coetzee. Jag träffade honom för 2 år sedan på tortyranläggningen Daisy Farm. Boris Ersson slår hårt med fingrarna mot fotografiet. Han har ett blankt känsloliv. När Ersson och Coetzee lämnade Daisy Farm var de förföljda. Jag körde bilen och Coetzee satt skjutklar med sitt vapen. Jag var fruktansvärt rädd. Erssons hotellrum undersöktes av okända personer. ANC gav mig en personlig livvakt. Boris Ersson säger till Expressen att han inte ljuger. Men jag berättar inte allt. Jag vill inte förstöra polisens möjligheter att göra en bra utredning. Bildtext. Han har träffat bödlarna. Topparna inom den ökända sydafrikanska säkerhetstjänsten har i detalj berättat för Boris Ersson hur deras bödlar utförde mordet på Olof Palme. Jag har lämnat all information till mordutredarna i Palmegruppen. Det här som Boris uppger är precis det som verkligen har hänt. Även efter 2 år är Boris mycket noga med att inte avslöja för mycket detaljer, utan vill fortfarande att Palmeskenutredningen ska få utreda ordentligt. Detta vittnar om en stor respekt för svenska myndigheter, men med tanke på just den mörkläggande Palmeskenutredningen är det nära gränsen för en naiv överdriven respekt. Det är därför som Kalla fakta-avsnittet som kommer efter detta mycket mer visar på vilka faktiska uppgifter som fanns i Boris material. I programmet är det inte längre någon tvekan om vem som avlossade skotten på Sveavägen. Självklart säger detta mycket om Boris, men framför allt mycket om hur lite Palmeskenutredningen ens ville ta i det verkliga spåret och de utpekade gärningsmännen bakom mordet. Det är dags att börja syna utredningens representanter närmare. Vi börjar med åklagaren. Bildtexten lyder: Chefsåklagare Jan Danielsson tycker inte det brådskar för polisen att åka ner till Sydafrika. Vi behöver inte åka idag eller imorgon, inte nästa vecka heller, säger han. Den ensamma galningen har de senaste åren varit det enda som intresserat ledningen för Palmegruppen. Tips om exempelvis sydafrikanska säkerhetstjänsten har enligt vad flera av Palmespanarna uppger för Expressen haft mycket låg prioritet. Om det nu är den som har utfört mordet är det därför inte så konstigt att vi inte har kommit någon vart, säger en av dem. Spanarna fortsatte att jaga en ensam galning. Redan några dagar efter mordet på Olof Palme fick polisen tips om påstådd sydafrikansk inblandning i mordet.
Fram till idag har samma påståenden och information med samma innebörd först fram många gånger. Så sent som för 1,5 år sedan fick Palmespanarna information från Boris Ersson, som då nyligen hade träffat ett stort antal personer inom de sydafrikanska underrättelse- och säkerhetstjänsterna. Men idag uppger flera av utredarna i Palmeenheten på Rikskriminalen att tips av den typen inte tagits riktigt på allvar. De senaste åren har arbetet i stort sett bara gått ut på att hitta den ensamme svenska galningen som ska ha skjutit Palme, säger en av utredarna till Expressen. Den så kallade gärningsmannaprofil, GMP, som gjordes av Palmes mördare har fungerat som en guide som polisen har använt för att försöka finna den skyldige. Och enligt guiden är mördaren just en ensam svensk man som agerat helt på egen hand. Allt som har haft med organisationer och olika länders säkerhetstjänster har helt enkelt inte platsat riktigt, säger utredaren. Har inte platsat. Chefsåklagare Jan Danielsson var igår mån om att tona ner betydelsen av de senaste uppgifterna om att den sydafrikanska säkerhetstjänsten skulle ha mördat Palme. Det enda som är nytt är ju att Don Kok har uppgivit att han har uppgifter att lämna. De uppgifter han har lämnat är uppenbarligen bara andra och tredje hands, sa Jan Danielsson till Rapport. Enligt honom brådskade det absolut inte att resa ner till Afrika för den svenska polisen. Vi behöver inte åka idag, eller imorgon, inte nästa vecka heller. Den åsikten delas inte av biträdande riksåklagaren Solveig Riberdal, som tillsammans med Jan Danielsson är förundersökningsledare i utredningen. När reser svensk polis till Sydafrika? Så fort som möjligt, men det blir inte förrän tidigast mot slutet av veckan. Tycker du idag att de uppslag och tips om Sydafrikaspåret, som redan finns i utredningen, har kontrollerats tillräckligt? De har kontrollerats, så långt det hittills har varit möjligt. Men det finns ju material i utredningen som har bärning åt just det håll som nu är aktuellt, konstaterar Solveig Riberdal. Mycket intressant. En annan av Palmeutredarna som Expressen varit i kontakt med säger att han tycker de nya uppgifterna är mycket intressanta. Jag anser att resurser omedelbart ska tillsättas så att vi kan utreda det här så långt det är möjligt, förklarar utredaren. Också denna menar att det ensidiga sökandet efter en ensam gärningsman, som den senaste tiden präglat Palmespaningarna, kan ha försvårat möjligheten att upptäcka de verkliga gärningsmännen, om nu Sydafrikaspåret visar sig vara riktigt. När vi får tid att studera uppgifterna ordentligt kommer nog de flesta i gruppen att känna så. Andra Palmeutredare som Expressen talade med igår uttryckte en stark skepsis inför påståendena att Sydafrika ligger bakom mordet. Man kan ha vilka konspirationsteorier man vill, men det gäller att få dem att gå ihop med händelserna på Sveavägen, och det gör de helt enkelt inte, säger en av skeptikerna. Varken spaningsledaren Hans Ölvebro eller hans närmaste man Lars Jonsson var igår tillgängliga för kommentarer. Det här är mycket intressant och mycket avslöjande. Märk väl hur uppgifterna snabbt ska förminskas. Det handlar bara om andra- och tredjehandsuppgifter. Det enda som är nytt är det som de Kok uppger, men det är absolut ingen brådska att åka ner. Allt detta blir pinsamt genomskinligt när man vet att Boris redan har lämnat sin rapport till utredningen. Boris har till och med tjatat på utredningen om att skydda den livrädda uppgiftslämnaren Rian Stander eftersom hans liv är i fara. Att Danielsson då flyttar allt fokus till det enda nya med Don Kok och hans andrahandsuppgifter blir pinsamt och avslöjande. Speciellt från den personen som vet att Craig var i Stockholm på mordnatten, i alla fall vad han först uppgav. Vi läser kort vad Boris redan informerat Palmeskenutredningen om i november 1994 om hur rädd Rian var. Jag hade telefonkontakt med A i Sydafrika igår kväll. Han känner sig akut hotad till livet och sade: "Det är illa här nu." En av mina kollegor som har tänkt vittna inför sanningskommissionen klarade med en hårsmån från att bli mördad häromdagen. Jag har sökt amnesti med hjälp av min advokat.
Om justitieminister Dullah Omar och The Truth Commission garanterar mig amnesti så kommer jag att avlägga ett fullständigt vittnesmål. Jag har betydligt mer information än vad jag gav till dig senast, både om mordet på Olof Palme och andra saker. Jag har säkrat en mängd dokument som kan visa att jag talar sanning. Nu vill jag lämna Sydafrika en tid och skriva ett vittnesmål till kommissionen. Lite senare i texten kommer Boris egna kommentar. Jag fruktar för sitt liv just nu, det märkte jag på honom. Om han sitter på sanningen om hur Olof Palme mördades, vore det en tragedi om han skulle röjas ur vägen innan han hinner vittna. En snabb kontakt med Dullah Omar från den svenska regeringen är vad jag rekommenderar. Det här känns otäckt och brådskande. Trots detta livshotande meddelande i november 94 gör inte Palmeskinutredningen någonting åt Boris viktiga uppgifter. Det är såklart ytterst stötande att då hävda att det inte brådskar att bege sig ner till Sydafrika. Det är då man förstår att anledningen till att de inte har bråttom är ju också för att mannen med inställningen, ändamålet helgar medlen, en viss Tommy Lindström, ska hinna ner först och blanda upp de Koks uppgifter, rimligen med en stor säck med pengar. Via andra polisers uppgifter i artikeln får vi också en bild av hur avsiktligt inriktat arbetet blev i Palmeskinutredningen, efter att man avsiktligt skräddarsytt fram en GMP som mer eller mindre var framtagen för att peka ut just Christer Pettersson. En GMP som i sina detaljer absolut inte heller stämde överens med den sista utpekade oskyldiga syndabocken, Engström. En GMP som man egentligen inte ens kan genomföra om man inte har med en brottsling att göra som har utfört flera dåd, och man genom alla dessa kan se mönster som avslöjar personliga saker, eller personligheter, eller leverne. Ännu en gång hör ni de officiella tongångarna i att det gäller att få ihop det med händelserna på Sveavägen. Det räcker som sagt med vittnet Morelius, iskalla slaktare, för att värdera om det är Christer Pettersson, Stig Engström eller Anthony White. På riktigt, alla som ens har övervägt detta. Självklart ska även biträdande riksåklagaren Solveig Riberdal framställa sig själv som intresserad. Ni vet, samma åklagare som hotfullt tystade ett vittne som utanför grann såg en hotfull incident med Olof Palme när han blev trängd mot väggen och Lisbeth Palme blickade avvärjande. Åklagaren som först vädjade att tänka på änkan innan hoten blev mer personliga, så vittnet tystades. Solveigs uttalande i tidningen den 30 september blir också väldigt intressant när man även läser vad just Solveig och Palmeskinutredningen blev informerade om redan den 27 september av Boris. Som fortfarande naivt trodde att Palmeskinutredningen gjorde sitt arbete och att han själv har ansträngt sig för att säga så lite som möjligt. Men missa för allt inte en helt avgörande och viktig detalj i det som Boris uppger. Vi läser lite längre ner i dokumentet. I mitt senaste samtal med A, för cirka 3 veckor sedan, var jag ganska skeptisk mot honom, på grund av det långa krånglandet. Han sa då väldigt klart att det han hade berättat var sant. Det jag har sagt till dig är bara toppen av ett berg av information. A sa att han har rikligt med dokument i säkert förvar, som bevisar att han talar sanning. Han var bitter och frustrerad över att inte ha lyckats få något löfte om amnesti mot vittnesmål. Så sade han: vill du testa om jag talar sanning, så kan du försöka kontakta Eugene Don Kock. Han vet. Detta var alltså långt innan Don Kock talade ut. Som ni förstår hoppade jag högt när nyheten om Don Kocks vittnesmål gick ut i media. Förstår ni verkligen inte vad Boris säger här, så kommer ni aldrig förstå mörkläggningen av Palmemordet. Rian Stander, som har uppgivit otroligt unika detaljer om vad som hände på Sveavägen för Boris redan 1994, har sedan länge fruktat för sitt liv. Han ber Boris att även verifiera uppgifterna med Eugene Don Kock innan Don Kocks bomb briserar i Sydafrika. Förstår ni inte då var Don Kocks uppgifter egentligen kommer ifrån? Det är helt givet att det var Anthony White som Don Kock visste var skytten på Sveavägen.
Det är just därför som hela Palmeskenutredningen gör bort sig så otroligt mycket, när det knappt intresserar sig för Boris uppgifter redan 1994 och inte heller de Kochs uppgifter 1996. Det är såklart det som avslöjar att Tommy Lindströms insats bara handlade om att blanda upp och desinformera uppgifterna som kom fram. Det avslöjar då även Palmeskenutredningens undvikande att åka ner så fort som möjligt. Precis som Boris även informerat så har justitieministern i Sverige, Laila Freivalds, redan vetat om alltihop sedan 1,5 år tillbaka. Vi läser i Expressen från 1 oktober 1996. Rubriken lyder: Varför gjorde ni ingenting? Regeringen irriterad. Ministern kräver svar av åklagarna. Varför har ni inte gjort någonting? Den frågan kommer justitieminister Laila Freivalds att kräva svar på när hon idag kallar upp Palmeåklagarna Solveig Riberdahl och Jan Danielsson till justitiedepartementet. Freivalds sa till Expressen igår kväll: Naturligtvis är uppgifterna om Sydafrika mycket intressanta. Redan för 1,5 år sedan fick Laila Freivalds information om Sydafrikakopplingen av den svenske frilansfilmaren Boris Ersson. Ersson byggde sin rapport till regeringen på sina källor i Sydafrika. Före detta toppar inom säkerhetstjänsten som berättade allt om motivet att mörda Olof Palme, planeringen av mordet, detaljer från mordnatten samt till och med namnen på agenterna i mordkommandot. Ersson sa till Expressen igår: regeringen ville inte ha en ny Åsa-Nisse-utredning. Jag blev ombedd att skriva en detaljerad rapport till Palmegruppen, vilket jag också har gjort. Justitieminister Laila Freivalds och den övriga regeringen utgick ifrån att Palmeutredningens poliser och åklagare skulle gå till botten med dessa uppgifter. Men inte mycket har hänt. Detta förhållande, bristen på aktivitet från Palmeutredningens sida i Sydafrikaspåret, har orsakat irritation inom delar av regeringen, enligt Expressens källor inom regeringskansliet. Ja, irritation, men kanske främst frustration och otålighet, säger en person med insyn. Det är klart vi undrat över vad det, polisen, har sysslat med. Intressant att de börjar prata. Så uppger plötsligt de sydafrikanska före detta spioncheferna Ian de Kock och Dirk Coetzee offentligt att Sydafrikas tidigare säkerhetstjänst ligger bakom mordet på Palme, uppgifter som den svenska regeringen och Palmeutredningen känt till i 1,5 år, och Laila Freivalds beslutar att kalla Palmeåklagarna till justitiedepartementet för att ställa dem mot väggen. Detta ovanliga möte sker idag. Expressen frågar Laila Freivalds: Hur bedömer du uppgifterna om kopplingen till Sydafrika? Jag bedömer dem inte alls. Det är inte min uppgift, det är polisens och åklagarens uppgift. Tycker du uppgifterna är intressanta? Ja, naturligtvis. Varför? Det är intressant att personer börjar prata nu. Och Sydafrikaspåret har ju funnits ända från början. Anser du att det är nya uppgifter som kommer nu från de Koch och Coetzee? Det vet jag inte. Har du en känsla av att Palmeutredarna tryckt ned Sydafrikaspåret för att kunna ägna sina resurser åt teorin om den ensamme gärningsmannen? Jag vet att det här spåret har funnits i flera år. Både Pierre Schori och sedan jag fick information för ett par år sedan om att det fanns en person som hade uppgifter att lämna. Vad gjorde ni då? I december 1994 skrev jag ett brev till den sydafrikanske justitieministern för att säkerställa att de hade möjlighet att hjälpa den svenska polisen i denna del om man skulle få kontakt med den här personen som sade sig ha uppgifter att lämna. Idag ska du träffa företrädare för Palmeutredningen. Vem har tagit initiativ till det mötet? Jag har bett om att få information. Varför? Med tanke på den senaste tidens uppgifter vill jag få direkt information om hur man ser på det här i utredningen och hur man arbetar med det. Det är ju alldeles tokigt.
Expressen frågar Palmeutredningens biträdande spaningsledaren, kommissarie Lars Jonsson. Under de senaste dagarna har det påståtts från flera håll att ni prioriterat teorin om den ensamma galningen på bekostnad av andra teorier, exempelvis Sydafrika. Jonsson. Det är ju alldeles tokigt. Det är ju befängt. Hur då? Det skrivs en massa saker som inte är med sanningen överensstämmande. Det hävdas att ni är fixerade vid Christer Pettersson. Nej, det är alldeles tokigt. Vi jobbar brett. Vi har delat in vår verksamhet i olika enheter, där utredarna haft olika ansvarsområden. Fortlöpande har vi jobbat med olika typer av uppgifter. Vi har ju processat hela utredningsmaterialet på olika sätt. Hur menar du? Utredningen är ju indelad i olika delar. Och det här med Sydafrika är en del. Under åren har vi bearbetat, vänt på stenar, i alla delar. Det gäller även Sydafrika. Det är klart. Kan du ikväll påstå att ni gjort vad ni har kunnat i Sydafrikadelen? Nej, för det är så att det pågår bearbetning fortfarande där. Så är det. Det har pågått, och det pågår. Så är läget. Det är ingen avslutad bit. Det finns ett antal öppna delar på temat Sydafrika. Här blir det intressant. Justitieministern bekräftar verkligen att hon själv och Pierre Schori har vetat om Boris Erssons uppgifter under hela den tiden sedan Boris lämnat in sin rapport. Märk väl att justitieministern även bekräftar att det är en specifik person som Boris har nämnt under hela denna tid. Det är absolut inte någon som Palmeskinn-utredningen tänker ens ta i metong, vilket även avslöjar att alla de som vet att det är Rian Standers som är källan till alla uppgifterna, han som också har gömt undan papper på hur mycket skytten fick för mordet och vilket konto som pengarna betalats till, blir avslöjade genom att inte ens följa upp uppgifter från denna person. Det blir då genomskinligt att justitieministern vet vad allt handlar om, men låtsas kräva svar från Palmeåklagarna i Palmeskinn-utredningen. Märk väl att justitieministern uppger att hon kontaktat Dullah Omar i Sydafrika, men att det alltså var Palmeskinn-utredningen som hellre ville sätta dit Christer Pettersson för mordet, utan att ens försöka ta kontakt med Rian för att hjälpa till med en amnesti mot att få tillgång till de konkreta handlingarna som visar vem skytten var. Det här, gott folk, är folkbildning på den absolut bästa och mest konkreta nivån man kan tänka sig. Jag hoppas verkligen att alla som ser detta avsnitt någon dag kommer uppskatta arbetet som ligger bakom att avslöja det. Jag hoppas verkligen att Boris kan få sitt erkännande för det han gjorde under dessa år, innan han lämnar jordelivet. Men saker och ting slutar inte här. Det finns nämligen en mycket viktig detalj som kan förklara vad Rian egentligen menar när han säger att han har mer information, men att han vill ha amnesti för sin inblandning. Självklart har det funnits en viss kritisk hållning för att även Rian kan ha varit inblandad i mordet på något sätt, trots att han inte sagt något sådant. Han har tydligt redogjort för vilka de inblandade har varit, även om detaljerna kan ha missförståtts, även av honom. Men det har funnits en känsla av att det varit något mer som han håller på. Det har även känts som att det har varit något som Palmeskinn-utredningen har vägrat att befatta sig med. Det är därför som Ölvebro anklagar Rian för att vara informationssvindlare. Det är därför inte ens Palmeskinn-utredningen vill ta i Rian med tång. Så för inte så länge sedan hittade jag en intervju med den stolta superspionen Craig Williamson som gav mig en mycket förlösande pusselbit som passar in perfekt i det hela. Jag vill först och främst tacka för denna hemsida. Det har varit mycket utvecklande att läsa många intervjuer som gjorts med personer med anknytning till Sydafrika. Tyvärr finns inte längre Tor Sällström med oss, som gjorde intervjun med Craig Williamson den 23 april 1996. Alltså 6 månader innan Dekok-bomben briserade i Sydafrika. Vilket innebär att det var 8 år efter mordet och Craig var väldigt frispråkig i sin syn på saker. Läs verkligen igenom hur han genomförde infiltrationen på IUIF och hans syn på den svenska chefen.
den socialdemokratiska partimedlemmen Lars-Gunnar Eriksson. Hur det handlade om att spendera pengar för att kunna få nya. Att det fanns ett konto i Liechtenstein för att kunna slänga ut pengar på nästan vad som helst. Läs gärna på lite om IDAF, som vi kommer att komma till i nästa del. Men för att det inte ska spåra ut totalt, så vi tappar den röda tråden, så är det i slutet på intervjun med Craig, som Craig, precis, i förbifarten, som Don Cock, bara nämner en sak. Vi läser på engelska. Tor Sellström, there are also some people who have mentioned your name in connection with the Palme assassination. Craig Williamson, it is fantasy. Tor Sellström, is it plausible to talk about a South African link to the Palme assassination? Craig Williamson, I do not think that anybody here hated Olof Palme. If they were going to kill a head of state, hell, there are a lot of people before Olof Palme that would have been on the list. I really do not understand why Olof Palme. If they were prepared to do such a thing, I think that there would have been quite a few other targets. One day I saw a newspaper article which said that the murder was done by Kovoet under my command and that we had camped in the forest outside Stockholm in winter. Some journalist asked me and I said, yes, we actually went overland from Africa with Caspers, all the way from Johannesburg. We drove in Caspers to Sweden. We did the operation and nobody saw us. Then he said, you are joking. I said, well, please, do me a favor. They said that it was Kovoet people. I said that we were trained in desert warfare and now you tell me that we went and camped in the forest outside Stockholm in the middle of winter. That nobody saw us, that we crept into the city and killed the Prime Minister and left. And that nobody found one trace. That is really quite good. Now there is some lunatic here in Pretoria who keeps telling the Swedes that I was the commander and that he bought the gun. He is a madman. He wants money. Det är alltså på slutet som Craig under 1996 nämner att det finns en galning i Pretoria som berättar för folk att Craig var chefen för mordet och att denna person köpte vapnet. Fördelen med att veta att den personen som alla relaterar till är just Rian Stander är att det rimligen då är han som skaffat fram vapnet. Det är det som gör allt som Rian uppger så trovärdigt och rimligt. Han har varit delaktig i att ha skaffat ett vapen för att skjuta Olof Palme. Om han visste om den delen redan då är svårt att veta, men han vill ju ha amnesti för det han varit inblandad i. Blir det inte väldigt rimligt då? Ni minns väl även när Stocklassa i sin bok skrev att han träffat Craig Williamson och då nämnt Rians namn och att de haft kontakt när Craig kallar Rian för en kackerlacka. Allt blir såklart helt rimligt om det skulle vara Rian som till och med skaffade fram vapnet. Det är såklart därför han vet så mycket om vad som hände på Sveavägen efteråt. Om nu Craig vet om att Rian har berättat detta för Boris, får vi väl reda på den dagen Boris rapport kommer fram i ljuset. Men det kan ju bara vara så att Craig utgått ifrån att Rian gjort det, men att det är en uppgift som Rian håller på för att dölja sin egen lilla inblandning innan amnestin. Ingen vill väl riskera att bli utsedd som ännu en oskyldig syndabock med koppling till Sydafrika, som Bertil Vedin rimligen förstod när han höll sig på norra Cypern ända till slutet. Jag lämnar en liten dörr öppen för att det även kan ha varit Peter Castleton, eftersom han senare avlider på ett mycket märkligt sätt, vilket vi kommer att avhandla i ett framtida avsnitt. Men Rian Stander har hela tiden varit en säkerhetsarbetande person som sysslat med förberedelser, avlyssning och övervakning av folk. Därför är det mycket rimligare att det är just Rian som Craig avser. Om det nu var Rian som skaffade fram vapnet, blir det inte då väldigt tydligt att en mörkläggande Palmeskenutredning, som viftat med små kanoner på en presskonferens och hittade oskadade kulor som passade det, trots att de tidiga brottsplatsundersökarna hävdar att det inte fanns några kulor efter mordet, inte alls vill förhöra och ta reda på vad Rian vet och har belägg för. Han vet ju att det var ett helt annat vapen som skaffades fram till mordet. Ett vapen som lät som smällare, som de nära vittnena har vittnat om. Börjar ni förstå vem som inte är informationssvindlare, och vilken Palmeskenutredning, och vilken Ölvebro som istället är det?
Hoppas verkligen att ni i folkbildningens tecken, ännu en gång, kan ta till er av att det är i informationen som ledtrådarna finns, till bakomliggande motivbilder. Ta gärna en ordentlig genomgång själv på denna hemsida. Sök efter Craig eller annat Sydafrika-relaterat, så kommer ni få mycket intressanta utsagor att värdera informationen i. När det gäller just Craig och infiltrationen av IUF finns det många personer som uttalar sig om det. Här finns både intervjuer med Pierre Schori, Lena Hjelm-Wallén och Carl Tham. Läs gärna om intervjun med Gunnar Helander om IDAF, som vi går igenom nästa gång. Det finns även en intervju med Maddie Gray, och flera intervjuer som Maddie själv gör. Ni minns hon som verkligen visste vem Craig Williamson var, och såg honom i Stockholm veckan innan mordet, trots att Palmeskenutredningen tror på att Craig var i Sverige senast i slutet av 70-talet.